Nej, det kan inte. Ska han... Du ska inte ut nu. Nej. Det är kostym, ska du ta? Har du ragga tjejer? Har du fått ligg? Har du fått ligg? Var det kul att få ligg? Ja, var det. Okej, nu ska jag sikta på 20 caps. Ja, ska du hålla med mig, ser du? Han låter lite småkå. Han låter jävligt rand. Vem som ringer med mig, det är du, Leon. Liam, börja som en aquahora, vad tycker du det? Liam! Fuck you. Åh! Battle, ja, bil över 55. Åh! Då kan jag prestigea nu, va? Hittar någon? Nej, det måste bara bli liksom 56. Ja. Ni möter fortfarande shotguns efter... Jag gillar män! Vadå, exakt så? Vadå? Hade du varit shotgun i det fallet? Eller liksom var... Jo, men var det klanen som hade bäst i? Han, det ser ut att han har lagt sig, han som... Oh, fuck yeah! Blood thirsty. Whoop. Ska vi inte köra med Joel? Vad snackar Liam? Är jag för bra för han? Joel säger att han är för bra för dig, ja. Jag vet, men du får inte känna dig missunnsam, Liam. Det är vanligt att ha sådana tankar att man är ovärdig. Det är vanligt att känna sådana tankar, Liam. Du behöver inte känna dig underlägsen. Okej. Kolla på det. Kolla vilken kill. Vilka plats. Det är en rolig fan. Det finns inte snabbast upp. Jag har skrivit den här. Oh, fuck yeah. Du var ju bra. Nu, Liam, Liam, kom tillbaka. Nej, kom inte tillbaka. Du, jag hade ett liv. Det stod ju som med den med brösset. Vänta på det, Liam. Fitta, jag dog på sexy streak. Hoppas att du är glad. Finns in the sniper sight. Fönskap. Oh, hallå. Ja. Men kolla, Joel. Springa med bräcket. Det är två stycken här inne. Nej. Det är fucking två stycken. Skit. Vänta. Nej, någon annan får ta en. Men jag vill inte ha någon jävla skit. Liam vill ha en A60, kom till vår spån. Nu kommer fienden ta den och döda mig. Jag dör den, då jävlar, då kommer jag slå dig hårt. Liam tog den. Ja, Liam, jag våldtar dig. Det var Joels A60, men han gav den till en fiende. Nej, Fenny fick den. Nu fick jag sharing is caring. Nej, Joel. Jag fick det. Okej, det kanske inte var Joel så. Ha! Safe. Han kommer... Vad fan tog han vägen? Ah, ja. Fan, jag suger med Annihilator. Så. Har du bytt, Joel? Fan, har du bytt för? Jag kände mig sugen på spelen Annihilator. Jag fick en till scrolla skite. Eller vad du ska ha. Men du är inte lite annan skite heller. Scrolla, vad fan har du ätit? Som du bullar vet. Ja. Han har lärt sig. Ja. Oh, behöver en reroll? Att det kommer komma. Reroll bort.
han missade oss. Men fucking bräst, kolla på det här. Fuck you. I got so much skill I can bless your fucking eyes. Jo, dina jäkla 20 captures funkar jättebra nu. Ja. Fitta. Jag stod på 4! Jag suger. Jag springer ut och bara åh, och så var det totalt spott. Nej, jag ska inte se. Jo, skratta åt det. Han är skitask. Ja, där var jag dusch. Fick han dubbeln eller singeln? Han fick en. Fan, synd Liam. Men Liam mobbar mig. Nu sitter jag och bara, du mobbar mig. Kan jag få ut den här jävla lightning? Jo. Ja, där är någon där. Gett! Akta bakifrån, du kommer från jättebra bakifrån. När jag kollade på Lightning sen så sprang hela laget liksom runt hela mappen och gick i akvariumbiten. Oh fuck yeah, Manowar är fan äcklig. Nej! Jag dog inifrån Blood First! Ja, fuck this. Du jävlar. Nej, kolla på det här då. Han har lag switch. Såg du det där? Han liksom... Vilken... Wow. Ja, den där ska ner. Titta, de fick en guardian. Skjut ner med en launcher, du måste göra det för att fucka. Två med tiden. Titta. Du suger. Skrulle! Han vet inte om det. Skrulle! Fist me daddy! Och vi har en Cerberus på den. Oh fuck no! Okej, kom igen, det här tar vi lins. Kan jag få surprise attack, please? I want a surprise attack. Aha, ain't nobody got time for that. I got time for that. This helps. Var det friendly? Han är nyss bajsa på lådan. Han hade faktiskt en fire bitch. Din dator är för. Ja, fläkt får du in. Fitta. Lämna er lite kids. Ja, jag kände. Ja, du har inte gjort någonting där. Det kommer rejäl. Visst var det bajs då oft? Man kanske fias. Synlig. Ja, vi har vunnit. Bitch, please, yeah. K, eller bass.
dina hybrid luftgrupper. Vad är det för roligt vapen? Man of War. Man of War. Ja, wow. Such a skill. Du sa det för such skill. Such a skill player. Extremely skill. I want to be as good as him. Han måste ju vara med i Fejes eller Optic. Optic skumt, vet du? Ja. Jaha, vad? Vänta, Charlie, då borde de få... Ja, jag skulle säga att jag gjorde det. Jag glitchade. Precis när det hände, så jag glitchade inte. Sen